God morgon allihopa! Idag så är det fredag och jag är på jättebra humör. Jag ska göra ordning lite frukost, tänkte jag. Och så får vi se vad som händer. Jag har nämligen tänkt så här att jag brukar ju beställa pizza de här dagarna på fredagar. Men jag tänkte faktiskt som så att jag ska köpa en sallad istället. Och jag försöker ju ta bort nu fisk och skaldjur i min meny. Så jag tänkte faktiskt att den ska vara helt vegetarisk. Och det är ju gott. För det finns ju massa gott ändå. Sen vet inte jag vad som kommer hända. Jag ska jobba 4:00. Vad jag vet. Och sen så ringer 2 viktiga samtal. Och just så, anledningen till att jag valde att äta en sallad idag är för också att jag ska ha, vad heter det, matlådan, lunchlådan. Eller man kanske ska säga, jag kanske ska döpa om det till mukbang i alla fall. Jag får se. Vad tycker ni? Vi får se helt enkelt. Men i alla fall, lunchlådan, så tänkte jag äta en sallad. Och den ska vara vegetarisk, of course. Men vi får se. Hur det kommer gå med att bara ta bort skaldjur. Eller, för att fisk kan klara mig utan, det är inga problem. Det är skaldjur som är ett problem. För det är ju så, alltså kräftskivor, wonderful. Men sen så tänker man på djuren, för att för er som inte vet det så grillas ju djuren levande. Tror det i alla fall. För att få den fina färgen. Ja, vad jag vet, när jag och min bror kräftfiskade, så fick man ju, alltså de lägger sig i en liten bunke och då kvävs de ju. Jag tror man inte hade vatten i dem, jag vet inte. Jag var så ung då. Jag var ung och fräsch på den tiden. Då saker satt som det skulle. Nu ska jag faktiskt börja med dagens redigering, alltså fredagsvloggen. Som ni har sett. Och som sagt, mukbangen eller matlådan, lunchlådan. Kommer ni se, håller jag på med. Kommer ni se på antingen på tisdag eller torsdag eller när jag har sett dem. Mer än så hade inte jag berättat. Nu ska jag snart ut med lilla Blutis. Som har fullt upp och håller på med sin leksak som jag köpte till henne. Så hörs vi mer sen helt enkelt. Och senare idag så kommer de städar. Fast jag tycker det är ganska fint ändå. För att vara jag. Fast de var här för en vecka sedan. Så. Ganska enkelt. Mer än så hade inte jag berättat. Så för det är så bra. Så nu är äntligen videon klar, hoppas jag att det inte är något fel nu. Dessutom så har jag fått ett mail, eller jag fick ett meddelande tidigare, eller precis innan jag startade redigeringen. För en timme sedan man gjorde. Och det är nämligen så att jag ska bli intervjuad på måndag 12:00 av tidningen Frida. Spännande, spännande. Och dessutom ska jag vlogga, så det var ju perfekt. Eller de ville, eller hon som frågade mig ville kanske ha den idag, men jag känner att idag blir stressigt. På måndag ändå, då börjar det 5:00, så det är shit the same. Nu ska jag köpa lite mat tänkte jag, och sen så ska jag gå och lägga mig, för jag är jättetrött och någon konstig anledning. Just det, jag har inte berättat det om min SR-radiointervju, för jag som följer Youtube då. För det kanske inte ni vet om. Att jag var med på SR Radio. Så jag tänkte att jag länkar den länken. Sluta nu. Jag länkar den länken på nedanför den här Youtube-videon. Så om ni vill lyssna på den radiointervjun som gjordes strax innan nyår faktiskt. Så jag har helt glömt bort av det. Min svenska är rätt väldigt bra idag. Jag har helt glömt av det. Nu håller jag på att få upp min video för idag. Och jag är jättetrött. Jag vet inte ens om jag orkar åka till affären. Varför beställer jag inte pizza för? Nu kommer jag säkert ha typ 30 minuter när jag får den. Och jag ska typ gå och lägga mig snart. För jag är jättetrött. Så. Nu kör vi en Mollys snabbmat. Och det innebär 2 nudelpaket. Och lite bokgrönsaker med citron, peppar tror jag det är. Så duktig jag är säkert, förstår ni. Herregud, ni måste tro att jag inte kan laga mat på riktigt, men jag kan leva med det.
Hade min mamma varit här så hade hon inte varit stolt av mig. Alltså grejen är att en gång i tiden så tyckte jag om. Alltså jag gick upp klockan, jag vet inte när. Klockan 5, nej inte 5 men väldigt tidigt i alla fall. Så gjorde jag frukost till hela familjen, typ scones. Det var typ det enda jag kunde när jag var typ 10. 8-10. Vi hade sett det på tv och så skrev jag ner receptet och allt sådär. Så gjorde jag sånt. Men den ambitionen försvann tydligen. Av någon anledning. Så. Men jag tänkte att jag beställde pizza ikväll istället. För att jag orkar inte hålla på nu och greja. Och förhoppningsvis så slutar lite tidigt också. Ja, gud, stackars er. Ni måste stå ut med mig. Ni har det inte lätt, ni. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga med detta. Att jag inte orkar åka handla eller att jag ska laga snabbmat. Tolka ni hur ni vill. Jag orkar inte bry mig. Nu ska jag göra ordning maten. Och är det maten? Ja, det lilla mat som ska bli. Och sen så klockan 4 ska jag åka och jobba. Som vanligt. Livet är som en bajskorv. Ibland får man bara trycka på och ta helvete för att det ska komma ut och komma någon vart. Men ibland så behöver man inte göra någonting utan go with the flow. Det, mina vänner, är djup poesi. Då har jag gjort alla dagens blogginlägg och förberett inför dagen. Men nu ska jag gå och sova. Men innan dess ska jag visa er en grej. Som ni vet så har jag haft problem med mitt ljus. Och ja, det har varit väldigt ljus i mitt sovrum. Och nu har jag hittat en lösning. Nämligen this. Ser ni vad det står? Sex slave. Och jag sitter och tänker så här. Jag brukar alltid nu, från att jag hittar den här, alltid låsa min dörr. För tänk om jag skulle ligga och sova på den här. Och sen kommer någon in. Fatta liksom vad pinsamt för min del. Ja, nu ska jag gå och sova. Och bakom mig så lever vi rörare som vanligt. Undrar man kan ge hundar morfin. Skulle det kanske bli lugnare då? Nej, jag bara skämtar. Ja. Vi hörs med sen, helt enkelt. Hej Parallupa, då ser jag hemma igen efter jobbet och jag är jättetrött. Jag skulle egentligen behöva sitta med 2 redigeringar minst. Och spela in lite material inför kommande vecka. Men jag känner att jag har ingen ork till det just nu. Eller det materialet ni ska se eller få i veckan på tisdag och torsdag. Ja, det blir det. Men jag känner att den inspirationen är ungefär så här låg. Och jag är jättetrött, det kanske ni ser. Men annars så är allting bra. Imorgon så är det lördag. Och då ska jag träffa min tjejkompis, Emma. Vi ska luncha lite på stan. Ja, typ det. Och sen kanske jag också ska träffa en kille. Men mer än så tänker jag se igen faktiskt. När man talar om trollen. Jag vet inte om jag kan läsa upp det här. Nej, det hade varit gott med läsk. Frågan om jag orkar åka köpa läsk nu. Klockan är typ 11. Vet ni vad? Jag tänker faktiskt sticka till affären. Och eftersom att klockan är 23 så får jag ta Statoil. Och kanske en macka hade varit jättegott. Jag kanske behöver kvällsmat. I och för sig nu åt jag det, men ändå. Sen en liten macka och så under en mack och sojakorv. När jag var yngre så hade de det i alla fall på Statoil där jag kom ifrån. Jo, alltså. Tror jag. Jaja. Nu ska jag sticka och handla och så hörs vi mer sen så får ni ta hand om er. Och ja, vi hörs mer på måndag igen. Så take care of you.